Tidigare inspelningar så har vi tittat på tangens för en vinkel och nu ska vi titta på sinus och cosinus. Och när vi hade tangens då hade vi katetrar som var inblandade, men när vi har sinus och cosinus då har vi hypotenusan. Så att har vi en rätvinklig triangel då har vi hypotenusan här. Den motstående katetern är ju den som står in då längst ifrån vinkel V. Den närliggande katetern är den som ligger närmast vinkeln. Då är det så här att sinus då för en vinkel, det är motstående katet delat på hypotenusan. Och om vi då betecknar katetrarna med A, B och C, då är ju sinus för vinkeln A delat på C, alltså motstående katet genom hypotenusan. För cosinus, då är det närliggande katet genom hypotenusan. Så då blir det B delat på C. Då ska vi titta på här. Vi ska bestämma sinus, sin V och cos V om vi har den här triangeln. Om vi först tittar på sinus V, det är ju motstående katet som är 8 delat på hypotenusan som är 10. Så det är 8 delat på 10. Men både 8 och 10 kan vi dela på 2. Så då får vi 4 femtedelar. Så svar sinus V är 4 femtedelar. Sen så skulle vi ha, jag hade redan skrivit det svar. Så, men vi skulle ha cosinus också. Och cosinusvinkeln, vad är det för någonting? Jo, det är ju då närliggande katet som är 6 delat på hypotenusan som är 10. Så det blir 6 delat på 10. Och 6 och 10 delar bara med 2. Så 6 delat på 2 är 3 och 10 delat på 2 är 5. Så cosinus för vinkeln är 3 delat på 5. Då så har vi tittat på cos och sin. Här ser man ju också att förhållandet, cos är förhållandet mellan närliggande katet och hypotenusan. Och cos blir ju mindre än sin här för att cosinus, den närliggande katetern, är mindre än den motstående. Och båda delar vi upp hypotenusen så att en mindre närliggande katet ger ju ett mindre cosvärde. Och att vi har en större motstående katet ger ett större sinusvärde. Då ska vi ska beräkna x i de här figurerna. Jag tänkte att jag tittar på A, uppgift A här då. Då vet vi att den här x, den är motstående katet. 68, det är hypotenusan. Så att då vet vi att cosinus 37, förlåt, sinus 37 är motstående kateten x delat på hypotenusan som är 68. Och nu kan vi lösa ut x härifrån, så då får vi att x är 68 gånger sinus 37. Och räknar vi ut det här då, så ska vi slå 68, sen gånger, och sen 37, och sen tar vi sinus. Och då får vi 40,9. Det stod x, vi skulle bestämma x, 40,9. Så vi kan avrunda det till 41. Och enheten var här centimeter. Vi ska titta på en annan uppgift. Det är då en tillämpningsuppgift, lite svårare. Och det är också då er bok, Matte 5000, Matte 1C. Och det var samma med den här då. Jag gjorde först, den var också från Matte 5000. Då ska vi, har vi en likbent triangel och vet att, ja, har vi en likbent triangel så kommer höjden att dela basen mitt itu. Bestäm den likbenta triangelns area. Det vi kan göra då, vi vet att höjden är 10. Då vet vi att arean är basen gånger höjden delat på 2. Vi vet att höjden H, den är lika med 10 centimeter. Det var givet. Och sök, det är då arean. Och då vet vi, okej, basen gånger höjden, vad är basen? Om vi gör så här att vi kallar då de här sidorna för x, då delar vi upp den här triangeln i två stycken mindre trianglar.
Då får vi den är x, den är 40 och den här är 10. Och nu kan vi använda tangens. För vi har den motstående katetern och den närliggande katetern. Så då får vi att tangens 40 är lika med 10 delat på x. Och då så ska vi lösa ut x. Och då behöver vi först multiplicera upp x här. Man kan tänka som korsvis multiplikation att jag multiplicerar x med tangens 40. Så jag får x gånger tangens 40 och 10 gånger 1 då, vilket bara blir 10. Men i nästa steg, då måste jag ju dela båda led med tangens 40. Och tangens 40, det liksom sitter ihop. Tangens 40, det är ett tal. Och då får jag 10 genom tangens 40. För tangens, säger man bara tangens, det är ingenting i sig, utan man måste ha tangens, en vinkel. Och då får jag att x är 10 delat på tangens 40. Ska jag räkna ut det där. Och då så har jag. Delar tar jag 10 och delar det på. Och då kan jag sätta en parentes där. Då ska jag dela det på tangens 40. Och då får jag ungefär 11,991 75. Men nu är ju det så här att jag ska ju ha arean. Och då vet jag ju att arean var basen gånger höjden delat på 2. Men min bas, det är ju 2x här. Basen här, det är 2x. Så att då får jag ju den här då. 2 gånger 11,91753 5. Ja. Jag använder lite fler decimaler. Jag tar alla på miniräknaren. Och sen tar jag höjden som var 10 och sen delar jag det på 2. Och enheten blir kvadratcentimeter. Och då ser jag ju att de här tvåorna tar ut varandra. Så då får jag det här talet jag fick gånger 10. Så då kan jag ta det gånger 10. Och då får jag då ungefär 100. 120 kvadratcentimeter. 120 kvadratcentimeter. Så. Så då fick vi en uppgift där vi hade tangens också. Så cosinus, det var närliggande katet genom hypotenusan. Sinus var motstående katet genom hypotenusan. Och här använde vi ju tangens och det var ju närliggande motstående katet genom närliggande. Så, jag sätter punkt där. Så nästa inspelning kommer jag då att beräkna vinkeln med sinus och cosinus.